Tillbaka till avsnitt 2 av Gold Rush The Game. I förra avsnittet gick allting åt skogen. Jag sumpade så att jag inte kunde köpa någon grävmaskin. Så jag har fått gjort lite nödlösningar. Och skaffat oss en lite mindre till ett mindre vaskverk till sidare. Jag har kopplat på den. Så nu ska vi bara koppla in vatten till den. Och det gör vi så här. Den kan fasen driva 2 vatten. Återigen, där är det jäkligt häftigt när det gäller slangar. Den lägger sig där man går med den. Så vi bara får det här att funka också. Kom igen. Så, och som ni ser, den hamnar precis där jag gick. Mattorna är på. Då ska vi egentligen bara kunna dra igång den här, tror jag. Ser ut att funka. Jajamensan. Så då ska vi egentligen bara kunna ösa på. Alltså hade man haft den här från början har allting gått så mycket snabbare. Sen ångrar jag lite att jag grävde en grop precis här i början. Och som sagt, det här är ett Steam-spel gjort på tv-serien Gold Rush som går på Discovery Channel. Så har man sett den och älskar det programmet så kan jag lova er att ni kommer att älska det här spelet också. Jag har lagt ner väldigt många timmar på det här spelet. Och det här avsnittet kommer inte bli lika långt som det förra. Det här avsnittet är mest. Jag vill fylla på lite så jag kan visa hur man vaskar guldet. Sen kommer vi börja koppla ihop det stora vaskverket där borta bara för att. Jag kan inte använda det. Sen kommer jag att spela, och att jag spelar in 2 avsnitt nu direkt på rad. Och så fick det bli eftersom att jag måste göra det här om och om igen. Vi saknar typ 5000 spänn. Och det är ganska många ounce av guld. Så ja, det kommer bli off-cam. Det lär säkert ta någon par timmar. Men det går mycket fortare med det här vaskverket där man inte behöver hålla på hela i vatten och summa sig. Kanske till och med skulle ha kostat på förlängt den här, jag vet inte.
i det tredje avsnittet hoppas jag att vi kommer ha grävmaskinen. Förmodligen hitkörd och alltihopa. Jag vet inte riktigt hur man ska få hit den. För man kan betala transport på den. Men det kostar 1500 till. Och det är jättemycket grund till. Så jag vet inte riktigt. Frågan är om jag ska springa hela vägen dit och köra den där jäkla maskinen hela vägen hit. Och den är ganska långsam, kan jag ju säga. Men planen är i alla fall att till avsnitt 3 så ska vi ha grävmaskinen. Och det här går så sjukt mycket fortare. Normalt sett med den andra lilla vasken när man häller i vatten så kanske vi hade haft en 6% på i mattorna nu kanske. Jag vet inte hur långt vi ska. Sen har jag kontaktat skaparna av det här spelet. För mitt spel är ganska buggat. Jag vet inte varför. Jag vågar inte installera om ifall jag måste göra om allting. Det är just därför också som jag inte bara börjar om och skaffar mig. Ja, gör om allting och skaffa grävmaskinen på rätt sätt. För om ni väl börjar spela det här spelet så kommer ni inse hur lång tid det tog att få ihop det första guldet. Och då vill man inte börja om. Ja, det här är ju inte jätteroligt. Jag tänkte att vi kör upp dem till 30% i alla fall. Det får bli lagom. Måste komma ihåg att stänga av vattnet också, för den som sagt drar i bensin och är man guldgrävare så är man jäkligt snål. Så vi vill gärna spara på våra pengar. Och jag har fortfarande inte kunnat lista ut vad det är som har gjort att vi inte hade råd med allt. Jag har funderat och funderat. Se om den här buggen fortfarande funkar. Ja. Det här måste vara någon glitch det också. Det finns egentligen ingen jord kvar här. Som ni ser så går det väldigt bra att gräva. Ja, där har inte mycket i spaden. Om jag är lite trög nu så är det faktiskt. Jag tror jag spelade 7 timmar idag, tror jag. Börjar kännas i hjärnan. Så. Nu måste vi ha hinkar. Det är kvar där inne. Så stänger vi av den här. Och så har jag redan dragit. Perfekt. Stänger han av den där.
Den där lilla pumpfasen drar ganska mycket. Men vi behöver hinkar. Och jag kan egentligen inget annat än att hålla med den killen som streamade. Att det är märkligt att man bara kan plocka en och en sak. Trots att man faktiskt har två händer. Och tomma hinkar, ja, är inte jättetunga. Men nu ska vi ha vatten i de här. Tar vi mattorna. Åh, det där är så jäkla dåligt. Så. Som jag sa i förra avsnittet, det här måste jag göra någonting åt. För att det är så förbaskat svårt att hitta rätt. Sådär. Båda är rena och fina. Så springer vi in med hinkarna. Där är handen vid vatten. Häller vi lite av paydirten. Och det här mitt spel buggar. Vilket gör att jag har kontaktat skaparna. Man ska ha ett sikte. Vilket jag inte har. Ni kommer få se det sen när man väl ska plocka guldet. Och så har jag hittat på en egen taktik. Om han får allting dit och skyndar sig hitåt. Så kan man göra så med jättemycket. Nu är det en som är farligt nära där. Det går inte. Som ni ser, det där gick smidigt. Men nu kommer vi till. Jag måste dra den här jättenära så här. För nu har man. Oh, nu ser man inte, men jag kan visa den efteråt. Nu ska det egentligen vara ett sikte i mitten. Så att man siktar på guldet. Och suger upp dem i sin lilla sug. Vi ska alldeles strax se hur de ser ut. Jag vill bara plocka upp guldet. Så. Tömmer ur den där bara. Så här ser det ut. Man använder den där sugen i stora bitar som man pinsett. Men som sagt. Man ska ha ett sikte. Och det saknar jag. Och det här är nog det mest långsamma med det här spelet. Och hur man än gör, förmodligen längre fram, om man blir riktigt bra, så lär man ju kunna ha någon form av automatisk sån här. För det är inte hållbart att hålla på med det här. Visserligen det är en del av guldletandet. Nu tappade vi en guld där, eller två till och med, nej en. Min taktik är inte, oj jäklar. Inte den bästa, men
Hade man bara haft det där siktet så hade mitt liv varit mycket lättare. Nu har vi tappat en till ändå. Jag har börjat lära mig någorlunda bort där siktet borde vara, men samtidigt inte. Som ni ser. Och så ser ni också det att man får nästan inget guld alls. Man måste komma upp till 1,00 OC som står där uppe i hörnet för att kunna sälja det. Och då förstår ni själva att det är ganska värdelöst. Fan vad jag tänkte på. Snacka om att jag släppte ur hjärnan. Men blir det natt eller morgon? Det blir nog natt. Så vi sover. Och sen så tycker jag när det behövs den andra vattenslangen. Och då skulle vi ha tagit med den här, slipper vi ha den på flaket. Schysst att man ser någonting i alla fall. Springa lite sidestep. Ska vi lägga den här då? Här blir jättefint. Nu behöver vi slangen. Så att vi kan koppla den på en gång. Egentligen känns det helt meningslöst att vi ens börjar koppla upp den där eftersom att, som sagt, det kommer ta tid. Men som sagt, i nästa program, eller program, avsnitt så ska vi fasen ha fixat det där. Enligt mig själv. Fulast med de här slangarna är att de kan bli ungefär precis hur långa som helst. Men det är bra. Jag har tappat slangen. Ser så ut. Men då kan jag passa på att kolla vart vi ska koppla in den överhuvudtaget. Där. Men vaskverket. Jag vet inte. Ja, hur långt kom vi innan vi tappade slangen då? Inte alls långt. Men varför? Men varför? Kan man inte gå igenom hålet här? Seriöst. Mm.
Men varför? Det där känns lite hopplöst just nu. Ja. Känns på att ingenting går som det borde just nu. Tur att vi redan har kommit upp i 20 minuter. Vi har ju lite saker som ska kopplas här också. Vi ska koppla in en gul sladd mellan dem. Alltså jag undrar fortfarande lite hur de här två hör ihop. Jag vet faktiskt inte. Jag har bara sett folk ställa den en bit ifrån. Så jag gör det jag med. Strömming dit och... Hallå? Och jag säger igen, det här är värdelöst. Den sätter vi där. Vi kommer även behöva två till den där. Och där behöver vi en elsladd. Vilken jävla röra det här blir. Där jäkeln ska bensin också. Den har bara ström. Ja, hur som helst. Det där får avsluta dagens. Ursäkta för alla missöden idag med. Sånt i livet ibland. Men jag ska verkligen göra mitt bästa och se till att vi har grävmaskinen till nästa avsnitt. Förmodligen fått ordning på det här också med alla kablar och slangar. Jag vet inte vad. Jag undrar fortfarande, ska inte den här ha något vatten? Eller skakar den bara? Den har inget vatten, så den ska ha vatten. Logiskt sett så borde man koppla in vatten här bak någonstans. Jag har ingen aning. Jaja. Jag har hittat det till nästa avsnitt i alla fall.
Men i alla fall, tack för att du tittade på det här avsnittet. Skriv gärna i kommentarerna om du spelar det här spelet. Det kan vara kul att veta om det finns fler eller om det bara är jag. Som sagt, det finns på Steam. För den som vill ha det. Hej hopp!